Op een crawler even rijden. Je moet van toe noemen peng even uit trekken als Bennett. Oost. Det räcker tydligen med 2-3 miljarder. Utan de behöver lite till. Hur fan överlevde du? Åh! Det är svårt att den. Jag har provat att byta operator. Men det går inte, för det laggar så fantastiskt otroligt jävla mycket så jag spyr. Trycka på pilarna bara, Fågel. Ja, men jag kan inte göra ett skit. Det händer, laggar sönder alltså. Ja, just dina gubbar är ju redan highlightade. Mm. Det var svett, va? Det var verkligen svett. Söker du match nu, Plast, eller? Nej, för det var någon som sa vänta. Ja, bra. Efter att jag har suttit i lobbyn i 20 minuter. Ja, jag kan inte knappa mig i lobbyn, så det är det som blir... Nej, skitsamma, jag får spela med den här jävla CP-gubben då. Det går ju fan att byta. Ja, men han är ju ren måltal. Det funkar att byta för mig. Använd pilarna och sen... Ja, jo. Du ska inte röra ansiktena bara. För det är då det laggar. Och sen väljer du den och då trycker du på den. Han kan ju inte, han är på kontroll. Då blir gubben highlightad. Man sitter ju på datorn, eller? Ja. Ja. Du kan ju använda musen i lobbyn. Även fast du spelar med kontrollen. Ja, men jag vet inte. Det går inte ens. Jag hittar inte ens Rose nu. Och gröt huvud. Grönt huvud. Hon är grön. Oh, där byter han. Åh, oh, jävlar. Det är Night Vision Google. Det drar ut på gång. Jag vet inte ens vad det blir för gubbe. Jag ser ingenting. Det laggar så satans mycket. Har du gått för dig då? Jag minns det. Det har gått bra alltså. Hur många games har ni kört? Vi har ju kommit i väldigt konstiga lobbies. Jag har fan spelat sen 8 typ. Wow. Vad var det de hade i koden vi mötte sist? 9 eller vad fan sa de igår? 9? Det är ju shit. Han hade ju 900 vinster sen han spelade sig under hela dagen. Det ska inte slå mig. Ah, ja, men då är jag här. Jag ska bära dig. Don't kill dig. Gör det. Han funkar inte. Jag är stolt över mig själv. Mina senaste 100 games har jag 1,92 i koden. Det händer. Ja, jag har sänkt mig senaste veckan alltså. Jag låg närmare 3 och gjorde rätt länge. Alltså, wow. Fann jag tog 2 på någonting. Det fanns väldigt bra. Jag ligger på stabil 10. Lite så. Nej. Just that, thank you. That's our trouble. Get ready.
ha min mat ut, inte. Vi snackar för mycket om det. Det är bara förarbete, jag gör det. Det är det du satt på. Ja, jag går in och vet vad som är. Ja, det är mycket scams där, så kommer vi droppa ett gäng där. Ja, det är helt vanligt många som kommer ta två parakor. Han hoppar in igen. Nej, han är one-shot här. What? Han bitar mig därifrån, allvarligt. Vad är det som läser? Vet fan, Lars, jag ligger safe. Jag ligger inte safe, ligger klassbord nu. Dör Lars också. Står du kvar där, Lars? Vi handlar på toppen. Nu kan det komma då. Vet du toppen? Andre är säkert bästa plack. Sort them out or capture the objective. Vi fick inte in. Vi är här. Bra fråga, fyr. Det är sån här. Hoppa, det är folk här. Han blev nedbeamad av handen. Jag har 12 bulor. 13. Helikopter också. Äckliga jävla noob med din jävla helikopter. Dog han? Ja, jajamän. Han stays to grab med helikopter som stays it. So fucking worth it. Fuck, jag måste flyga. Jag måste flyga. Kanske man matchar någonting. De har precis köpt Lodi där. Fråga. På skatt. Och det är folk höger och skatt. Är vi en fan bara lämna jävla god läge nu? Lars, tar du första, så tar jag nästa. It's a trap. Hoppar vi? Måste vi avsluta det utdraget? Det är 3 minuter kvar. Vad ska vi göra? We're in the safe zone. Var beredd på nästa. Fågel är på väg ner. Lush. Okej. Jag är beredd. Kan vi trycka på space när du landar, Lars? Ja, det är ju så. Vad? Space? Nej, vem är den space? Jag tror att det är dum för den jävla gången, det är ju... Du tar ju livet av det var tredje gången. Jag har råd, Här. Copy cash drop. Ska vi köpa in en och ta supplyen för den andra, det gör vi. Köpa in en, och fick du köpa in? Du ska köpa in, eller inte köpa in någon, utan gå på supplyen direkt. Du, han ville spara pengar, det är klart. Jag trodde du pratade om loadout. Men jag drar dit. Du får ju... fan, vi kommer ha råd om vi kommer dit. Ni måste vara mer tydliga.
Men jag säger att folk ska köpa in en. Många betyder det. Folk på mig. Det har varit folk här. Stopp, stopp. Folk in i fire där vi kom. Men om ni två gröngörlingar där borta hade tagit bilen som var marken när ni var jämte den och kört hit, då hade vi köpt den lådat nu. Jag var aldrig vid den, så att anklagar inte mig för vår gröngörling, tack. Jag köper en plåtlåda. Ska jag göra det? Det är fort framför mig. Nej, där ska jag ha en plåtlåda på mig. Hon är skjuten. Varför är det? Lars, ta fyrringen, jag markar den nu, så kör du bil, kör du dit bort. Skit i det, ta den bajen då, kom in då. Vill du ha plåt några platser, har du här? Nej, jag har inte. Ta fyrringen då. Jag vill inte köra den här! Kom en bil här, bil här. Lars, ta fyrringen. Det är jag nu! Jag fan är mig på den här resten av dagen! Vi körde ju dödpaket! Det är ju folk bakom mig! Det är ju folk hela festans, Klars, ta det lugnt! Det är ju pers, ink oss! Jag blir snajt på mig! Ja, ja, kom nu bara fan! Det är ju inte bara en game, det är ju inte en hel jävla match! Jag packar sig en lust, packar sig! Fet folk kunde inte hålla käften på en hel jävla match. Oh, det går ju inte. Så jag fick fan utbrott. Efter. Jag tror ni behöver... Magic Punk. Fan-terapi, vad fan har du? Terbo-terapi. Oh my god, let's go! De är ju där borta. Då går vi klippa dem, kom igen. Jag går tillbaka dit, det är hur mycket folk som helst där borta. De gör sånt uppdrag här, väster om oss. Mycket pengar, mycket pengar. Han har en plåt över. Ja, här. Thank you, amigo. Fyra lådor på varandra. Jag droppar två plåtar åt dig nu. Jag har den plåtan, Lars. Han sprang in i huset, han sprang in i huset. Han sprang in i huset. Ja, vi closing in. Relocating the safe zone. Där, ja. Han har köpt in, ja. Hello, Viper. Men det är en annan. Jag såg ett skit till. Någon köpte ut, men det var han. Det var han. Fast vi köpte han på några stund. Eller ska vi få låda? Det är folk där borta. Det lär inte vara ensam. Han sa ju det var fyra låda. Jag kommer dit och tar för mig plats. Kom, kom, här. Kom. Var du med? Break cannon. Fuck. Cannon. Det är enda bakom. Enda bakom. Vad jag har sett. Jag ser han. Moving. Det är en här framme! Alltså... Enda. Informationen var dålig. Då. Ja, jag såg inte han som var här framme. Men så sätter han en C4 på sig. Han är kul. That's good. Men han väljer först som ingenting och snackar skit en kille. Det där var bullshit. Jag såg en kuta far right. Och sen var det typ tom. Nej, fy fan vad dålig man är. Folk är förvirrad. Jag är lite förvirrad. Jag skulle skita i de lådorna och väntat en timme. Det kommer fyra lådor på ett samma ställe. Orden fick Lars att vara tyst helt grejen. Det var fett obehagligt. Ja, ja. Jag tänker mig faktiskt. Det var jävligt. Ja, jag är med lite. Ja. Men det var ett bra game. Ja, jättebra. Jag tänkte till Lars, det är en sniper i din rygg, så spring inte ut där igen. Det första Lars gör det springer ut och dör honom.
Kommer du klart? Det är som när jag spelar med Maloa. Maloa bara pika lite så, var försiktig. Ja, ah, vi hoppar lite genom fönstret. Jag ska in. Han skriker alltid på mig. Du är så jävla galen. Ja, okej. När börjar du då, Dennis? Aldrig. Men är du ledig idag? Ja. Åh, fy fan vet. Och tjejen jobbar eller? Mm. Ja, kväll. Okay. Jag vet, telefonen ringer. Ja, han måste gå jobba. Nej, jag börjar aldrig. Du jinx, du jinxar han, din jävel. Aj, okej. Och han pratade i telefon till slutyrke. Jag diggar Iron Tri Squad, det var skit. Warming up. Stand by for deployment to the war zone. All right. Go, go. Du är redo nu, Lars. Mm, jag har fortfarande förbannat, men jag är redo. Let's go. Nej. Ta fem djupa andetag. Andas in genom näsan, ut genom munnen. Långsamt och vackert. Så kommer ja, jag. Men helvete. Andas in genom näsan, ut genom röven. Ja, vi går vidare. Jag kan ju tycka att du kan skicka att den skickar. Har du inte släppt den där jävla datamusen ännu allvarligt? Det är vad det är. Jag har slumpat bort den. Det blir lite fast typ vattnet. Nej, jag har köpt en trådlös datamus och då finns det en USB-grej som man stoppar in i själva sladden. Ja. Ja, men den följde inte med. Ja, men du, det hände mig också en gång. Fy fan vad drygt. Jag blev... visste för det var annat. Och det är klart han blev pils. Det är självklart. Jag tog fram och kör mig ner nu. Nu ska jag skriva till honom på fan skicka. Wow! Ja, jag köpte ett par lurar, typ 4000. Vilket är med den dagen, man bara... 1000 större.
Wow. Damn, kolla mina cash. Oj, nu tror jag att det var deadside. Vi har råd. En dörr här uppe, men skitligt. Finger över och köper dem. Samma låda också. Ja. Ryggsäck och hela kit. Ja, vi fel av. Jag behöver bara någon på. Varför de som sköt på den jävla garnen? De var här uppe på tältet, va? Jag har lagt mina pengar på koppen. Ja, jag hade inga pengar. Det blir ingen sniper nu. Så, nu. Jag ska gärna ta dina 1200 här, Lurt. Blöd. Vill blöd? Hallå? Blöd? Bingo? Tack. Få resten av pengarna plats. Köper jag nu och vi. Dennis! I want your money. I want your UAV, Dennis. Dennis! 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 Han är ju helt nyttig. Han hör ingen. Tackar, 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 tackar. I'll take it. Borde det vara något? Friendly UAV overhead. Fan, kom någon ut. Det är fullt klart. Det är Rikon här borta. Disregard that. Det är vi som gör Rikon. Vad sa du, Lars? Ja, det... Oh my god. Jag vart... Vad sa du, Lars? Lars? Det är fullt klart. Grabbar, de här grabbarna är ju fingerminkliga. Jag går köpa en grej video. De är inne. Ja, alla fyra. UAV uppe. Requesting recon. Det är en på oss, en på oss. UAV. Han är down. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Nej, nej! Upp upp taket, upp taket! Nej, du är upp taket. I've got you! Det är en till på andra sidan, en nere på andra sidan. Ja. Okej, okay, be back. Är han nere eller? Han är ett halvt hopp i där inne. Där uppe. På bron. Movement! Hoppar upp i min tråd. Ja, just det. Shooting at me! Fan, är poolen då? Jag tror han tog in dörren med så väl. Ja, det är dörren här. Han måste gå ut. Start some gear. Jag är bang. Gå här. Thing. Jo, den dörren är öppen här. Ja, det var ju Lars som tog den precis. Hej då, Lars. Hej då, Lars. Enemy UAV overhead. Oh, någon har bombat kul. Lars, du bara drar hela tiden. Se till om du vill ha advance. Nej. Let's for it. Friendly advance UAV marked. Oh, det är folk här. Jag hjälper. Jag torskar mot den killen allvarligt. Du suger energi.
Han hade stopp på power hit, för fan att torska. Nej, vad grym han var. Han var duktig ju. Ja, han var svettig sånt. Han var riktigt svett. You're dead. Run, mother bee. Den här ser ju snabbt. Och dörren är flygplast. Nej. Det finns halv kvar. Jag stundade han, men han hade super aim. Din höger. Finns på höger. Fan asså. Jag orkar inte. Vänster. Han är mot dig, mot dig. Fan. Jag blir så förbannat jävla mest. Dödade han dig plast? Ja. Boosta han, Jag tror när han springer in, pushar han, crackar han, han vänder sig om döda mig. Vad fan var det mot Jesse? Han var svett i riksfötter igen. Grymma mumma. Supply box location. Move to secure. Jag försöker Rick, Michael, tack så fattar jag grabbar. Vänta in. Slider jag rakt in i pejtet på. Jag har lugnat sig över. Enemy UAV overhead. Lägg av klass. Gas exploding. Relocating the safe zone. Objectives update. Move to the next location. Ja, men ta den, ta nästa. Ja, tre personer. Landa in på två. Oh my fucking god! Var landar du då? Ja, men jag landar på någon jävla stålgrej uppe i luften. What the fuck? Hur är livet av dig igen, Lars? Det är andra gången idag redan. Nej, det är tredje va? Wow. Det är typ en stålgrej här som jag träffade i luften när jag tryckte på fallskärmen. What the fuck? Alltså jag dör nu. Igår lyckades du dör på den på Iron Fire. Men ändå, ge mig en orange låda. Orange låda. Orange låda. Orange låda. Har vi något på låda? God. Vad har jag för jävla otur i mitt liv? Jävlar, vad är detta? Ser du många klass? Spring ner från Dennis. Har ni tagit han? Ja. Är de uppe på taket? Titta på den där katomen jag håller. Ja, hur ska jag ta den där jävla då? Det är bara gått fram på. Och sen zebringa på livet. Har ni gått katt? Kan du sikta dit Dennis? Jag åker i princip. De har köpt loadit på brandstation. Jag kollar om jag ser in. Jag kollar inte längre. Jag är på skjuten. Lars, de är bakom oss. De är precis bakom oss. Vet du där bajen är? Där bak. Där blev det. Han är på mig. Men, dude, no! Han är ensam här! Du fucking skojar! Lobbyn. Han hoppade ner från mig. Han är kvar i lobbyn. Han är på taket av mig.
Akta din höger glass också. Han kan vara på en glass bak. Ja. Den här borta vid kanten. Han hoppar ner, han hoppar ner på Nakatomi. Förstår han? Fågel. Jag har den på mitt tak här, tror jag. Han är död. Han dog här. Coolt. Någon som har snipat honom då, var försiktig. Ja, han har inte silencer på K98, god gubbe. Glöm inte plejta på mig. Nej. Oh my god, kommer gasen nu också. Det är mina grejer. Passa. Det är bara allvarligt. Hur visste du att jag kom? Du har en öv. Du suger koko drucko. Vad är det? Fire. De är alla vid tvungen förbi fire typ. Ja, de kommer komma in då. Då är de som släpper loot. Moving here. Jag har ju sent info, så att jag vet inte vad som är exakt. Han till höger, det är han som är svettig i fången. Han som blev poppet, ja. Åh oh, nej, fan. Skoj, man. Jag blir inte in mig, jag ska checka. Lars, han blev precis snipad där. Jag får inte behålla att vi är utan mig. Kommer snart. Jag bryr mig inte, jag ska gå in. Vi är sönderskyttade igen. Så. Jag ska aldrig gått mot fet fågel som var nere ut. Jag ska gått plats direkt. Jag tänkte, vad fan. Jag kan avenge dem där, men jag såg inte en jävla kotte. Såg de inte ens placera fire. Fattar nada. De är en ninja. Plus, har du tagit upp en sån redacted? Någon gång. Redacted, vad menar du? Ja. Med ett vapen som heter redacted. Ja, på Iron Trials. De säger att det är 8 attachments på dem. Ja, jag tror det är med. Det är mer attachment på dem. Jag tänkte okay. Det, men jag plockade upp en XM4 som hade alla mods. Plus en ficklampa och en rear grip. Så jag vet inte fan, de har mer attachment än vad de ska ha. Ja, jag har plockat upp en. De är ju ännu rödare. Alltså, de är ju rödare än vad ett ultra skinny. Ja, tar du upp den så är det en jävla symfoni i efteråt. Hör. 8 attachments på en sån. De kanske förbereder sig för Vanguard. Där kommer det 10 attachments. Alla vapen kommer kunna ha FMI på sig. Plus allt annat. Säkert, det kommer vara så i Warzone dock. Mest roligt. Jag tror att det kommer bara vara på den nya mappen. Kommer det vara på den nya vapen? Till sidorna. Nej, de kan inte slänga ut allt gammalt, allt vi har kämpat. Men de kommer ha två års en mapp, den här och den andra. Nej, det förvånar mig om de tar bort för danska så. De för danska kommer gå bort helt och hållet. Det är Pacific som kommer. Det kommer sprängas upp. Alltså det de behöver är ett anti-cheat, ett ranked mode. Det kommer. Ja, de måste bygga ett rank mode på Iron Trials. Alltså. Det, om det här spelet ska klara sig en längre period än vad det redan gjort så behöver det rank mode. De behöver en competitive team som är drivande som får. Lämnar du bort? Gjorde jag det? Ja.
Gracias. Cierra la puerta detrás tuya, cariño. Cierra la puerta detrás tuya. No. Blir 100 ms extra. Deployment. Now's a good time to warm up. What the fuck? Nu är det slut framåt. Vamos, que nos vamos. El pez fogel se iba a comer. Vabbè. Ah, ne pote, ero undrei, undrei, questo qua, undrei. Undrei. Ane ha. Solo per... Sì. Venga.
Kom här. Det är fler som sköter på sidan. Kom här. Jag tror det är Digboy, va? Han är här ju. Down. Borde vara en till här. Ingenting var. Jag hörde en den här bilen förut. Har du valt att ha delay på streamen på Twitch, Dennis? Ja, jag tror det. Ja. Vi har råd. Det är men det är inte mycket, alltså. Det är typ 15 sekunder eller något. Ja. Jag har väldigt upp. Han är på varje. Jag står upp förut där. Dör. Jag tror dör. Visst, jag kör igen. Vadå, blir det röd på minimap? Nej, men... Hör då. Oj, han där. We're in safe zone. Watch for enemies. I'll drive. Can I have them? Going in slow. Han är död! Ah, du skojar! Ah, man, det var... Fick ni han? Ja. Det hann en liten chans. Nej. Vi ska börja här, spela med PPS. Han pratar på något konstigt språk när du dödade han, Dennis. Ja, väldigt konstigt. Get ready to fight, you're next. Utomjordiska. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Det är pengar. Ska du pengar till? Behöver vi köpa ut mig? Kan landa på dina saker. Här man. Ta bilen. Ta bilen. Vi har en kund framför oss. Nej, vi går ner till bilen. Det är så här grejer. Det är väl ända nere på bilen. Ska du ta cash? Requesting recon.
just framför det. Och de har köpt ut på Lilla Mexiko. Nej, jag körde ner det. Va? Är vi fast i hålet? Break. Bakom lastbilen. Nej, lastbilen. Jag ska dra honom. Står fan två gånger. Nej, han var ju. Han var ju. Mikael. Lätt inte fight nu på VF. Han Friendly UAV overhead. Han är uppe. Enemy UAV overhead. No, no, this guy's in the air, man. What? That's Bill. God, bug, I mean. Enemy UAV overhead. Oh, yeah. Någon på marken, här nere. Enemies in the area. Bounty target identified. Han dör. Nej. I'm a dude, okay. Hej då! Det finns grappel där. Han är precis ovanför mig. Ja, jag hör. Enemy marked. Ska vi gå och gå ut eller? Eller ta risk? På ett vettigt. Alltså alla de här, min FPS bara dyker så in i bänken. Alla de här områdena. Mig. Stor. Aj, ge mig Wolfie! Hej! Någon tog en dörr här. Moving. Balti. Nevermind. Moving. Han klassen kommer. Det är nere i vänster dörr också. Där nere. Jag breakar på taket. Vill du ha klaster på henne? Klaster? Ja, det kan jag. Moving! Alla tre eller? Ja. Break en av dem. Ska vi gå till L-lådat dem kanske? Det är en bra idé. Jag vill ha för den. Klaster ensam. Nu vet jag. Alla grabbarna bara flyr. Men vi har dem, vi har gatekeeper på dem. Gick de upp där, verkligen? Du. Där. Target area is marked. Send it. Oh. This is loading to zero. Copy. Let's destroy. Ah, that was cool. They were bounty post going to stand. They were them. They were there. That's cool. GG. Get them up there, right?
Fortsätt. Ah! Köpa ut det. Nu köper vi ut det plast så du vet om det. Hallå, stå. Oh, bakom oss. Behind us, behind us. They're coming, they're coming, they're coming, they're coming. They're pushing hard. Pushing hard, behind me. On me. One landed, unload it. Okay. Han är sista på botten. No fucking way, dude. Lös, lös, kom. De trycker. Innan de kommer på oss, Lars, kom hit. Vänt, för de kommer komma in där. Han är där. Åh, oh, king! Dude! Hur fan ligger du till den här droppen? Dude! Den här killen blind eller? Are you blind? Dude! Jag missade det, sjukt många droppen. Ja, jag är inte. Wow! Hjälp eller? Vad säger jag till en här? Vi har kastat rösta dig, det går inte rösta dig. Holy fuck, alltså jag säger... Bil. Det är folk på, så jag. Kolla ordraten. Enemies in the area. Oh my god. Är det mer folk eller? Ja, det är det. Bilen där, för det. Enemy vehicle! Jag måste få många kills där. Nej, jag... Fick ni någon utav dem där? UAV entering the AO. Vi fick ut taget. För jag tror jag fick mer än ett kill, för jag satte ju en jävla kluster. Jag satte en airstrike. Du fick en med precision, sen hann du dropshotta på fick också. Och plats stod den för dig. Ja, alla tre. Allt klubb den plats. Jag har varit jävla kluster. Jag har ambulåda på mig också. Behöver ni? UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Moving here. Ja, vi behöver, jag behöver ammo. Nej. Contact! Nej! Come on, dude! Vi ska vara in här med det. Viper. Break. Break. Double break. Uppe på grön. Dyp ner. Kan jag tappa det? Den kommer ner här. No sweat. Target right here. Han köpte ut. Jag är mer orolig för ryggen, alltså. Stadium. Okay. Höger om oss, Lodi. Break. Var är han? Kan jag få en ungefär pick? Han helt pick, jag har lite ovan. Enemies in the area. Där. Lack in. Down. Taking fire! Aj, som satan här gör. Oh, där uppe. Vi kan inte vara kvar. Enemy UAV overhead. Ryggen kommer göra ont. Vänster om muren. Han på grönt är jävligt irriterad.
Alltså jag orkar inte. Nej. Jag tar ju fighter med de här. Du ser att med styrken går, vi tar ju såna här onöda fights. Men de sköt ju på oss allihopa. Ja. Vi var ju mitt emellan två lag, och tog ju laget på berget. Dude! Mm. Vi ska stanna kvar där nere i gången alltså. Det var ju säkert. Det var ju i zonen. Det var han, överlägset. Åh! Hur fan ska vi göra det här nu då? Ja, men det är fan. Oj, skatt. Ja, men jag orkar inte alltså. Hur kan jag fastna på en stege? Kom igen. Holy fuck. Vad händer med dig? Dude. Jag har fastnat på en stege. Oh my god. Du borde göra ett litet klipp. Fan, synd att du inte har de där klippen när du dör. Det var skitkul att göra en liten minikloss. Nu. Vi har en gäng samling på Lars konstiga för när han har grejer för dig alltså. Du bara gå in och kolla på min Twitch och så ser du en massa klipp. Hälften av dem är Lars. Just det! Någon måste ju upp det. Han är skitsnack. Mig också alltså. Det var han som fick mig. Jag tror inte på han. Varför pikar han där igen? Det är så jävla korkat att tagsprinta med en stone. Ja, skummande så. Ja, nej. Jag tror att jag tittar på samma gång. Bird, har du kommit? Bird. Yes. Är det min tur att vara med? Ja. Ja, jag är. Det är så gammalt, Lars. Nu när jag öppnade och åkte, då såg jag att den jävla USB-grejen fanns där inne under musen. Men Lars, för fan! No fucking way. Du kan nog klippa ihop något klipp på allt det du har sagt idag, men jag tror jag. Den ska vara i musen. Ja, det är den alltid. Men jag tänkte, vad fan har ni ställt? Vad är det där för grej som ligger inne här? Ja, nej, förmodligen är den. Oh my god, vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Nej, Lars, det börjar fan undra. Den här musen känns mycket bättre än den förra musen. Okej. Okay. Nu är du glad. Nej. Det kan bero på att grejerna under de här tussarna funkar nu. Den, musen glider bättre på musmatt. Det är ingen jävla... Lurs. Det här kommer att gå åt helvete alltså. Vilken stjärna. Ja, men nu är jag glad igen. Det är... De första dagarna med ny mus är så. Det är alltid. Varför? Ja, men då har vi löst det här problemet. Ja, men vad fan. Ja, men det är roligt. Ja, nu måste jag kolla i den gamla musen om det var ett fack där också. Ja, det var ju det. Ja, okej, jag är dum i huvudet. Ja, okej. Ja, men det är officiellt nu då. Att, jag vill inte säga något vi inte vet, Lars. Alltså, jag vet inte riktigt. Jag kan stressa upp över saker som... Jag kanske borde kolla upp saker innan jag stressar upp. Alltså, säger du? Det är din psykolog hjälper dig med att du går till en sak. Ja, jag har faktiskt gått med psykolog idag. Ja. Bra.
Pratar ni om lite aggressionsproblem och sånt, eller? Nej. Berättade du att du hade CP-störda aggressionsproblem då? Att det var bortom mitt hopp. Vet du hur mycket kills jag kommer få nu? Vet du hur jävla skönt det känns nu att spela? Det här är så skönt att hålla in i nu. Funkar det så till det? Kommer vi bomba sig hela spetsen? Det är ju folk med super-aim här. Jag vet. Det gör jag med. Jag orkar inte. Det är bara kul. Det är så gult att jag skrattar ihjäl mig. Fan, nu är det på. Är du på topp nu, frågan? Jag är på topp. Nu har jag ätit korv och makaroner. Nice. Finns det något smätet i middag? Pizza. Här är det på makaroner. Moving. Jag har tagit. I need a boat one to come back. Catch avoid the gas. Men let's go, jag är taggad som satan på livs. Nu håller vi ihop här och så vinner. Nu ska Lars inte rage upp hela dagen. Okej. Okej. Vi lägger av med den här grejen. Han dör förstås. Titta så vi kan... Enemy mark! Känns som att den går. Nej, jag hade varit genuint imponerad om du inte vet hur jag vet. Ja, det är nästan så jag åker till Norrland och bjuder dig på pizza om du inte vet hur jag vet. Okej. Jag ser fram emot den där pizzan. Någon som har testat den nya vapen, den här Gravy-vapen? Det är lite skit. Grav, vad heter det? Ja, den kan vara det. Den är svinbra, Lars. Sämsta vapen. Enemy launched an advanced UAV for exposed. Lay me a seat. Tis på koppen. På alla pengarna på bajet. Jag frågar, jag tänkte ge mig pengarna här. Enemy UAV overhead. Ska du kasta lådan eller? Ja, men jag har snört den. Jag snörde innan hit. Jag har kvar den. Och nu har jag kastat igen. Oh my god. Holy Lars. Jag kastade den ju två gånger. Tror ni inte på mig eller? Nej. En loadout får ju bara kasta en gång. Jag kastade iväg den och så händer ingenting. Ja. De köpte loadout på burger. Och sen tänkte jag, vad fan for han någonstans? Does anyone need this?
Men vad fan? Fuck off! Undrar vad jag där inne. Kolla vad jag missade! Jävla dålig, han är one shot här uppe. Så. Där, ända på burger. Kommer det inte laga mig? Det är ett lock kvar, det är ett lock kvar. Han jag downar inte där. Jag som mutad. Target right here. Han jag dödar inte där. Vad helvete, hur många är det här egentligen? Fan vad jag missade mina snipes du. Sorry, jag var mutad. Ja, vi är jag tog ju stegen på utsidan och hoppade in i fönstret. Precis när jag kom in. Det gör det typ. Jag knäckte han och så var det någon jävla idiot som kom ner ifrån och mördade mig. Anton eller Fågel? Klarar du det Fågel? In nu. Det var super. Repositioning. Jag vet. In där. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Inne, det landar ner på oss. Det landar ner på oss. Även ni kommer. En till bounty. Han kom dit nu. Han var ju där borta nyss. Nej, nej, han dog. Han tog ett nytt bounty. Okej. Han dog också. Du har bara brejpat. Dude, bil. Det är burger. Du, de får till bergen. Burger. Jag är uppe i huset, Jan. Enemies in the area. Det är du på. Upp på utfönstret. Åh, för missade jag två skott där. Vårt bounty är perfekt. Friendly UAV overhead. Top black top. Oh shit, det är mitt skott där. Köp self-rest boys. I passen kring 15 000. Jag har bara 2. Eller kanske det. Fågeln är på. Ta bilen borta, Kajsa. Nej. Vad är det för skitsnack, dude? Hur fan kan han ta mig? Jag kan inte ta han. Come on, dude. Really? Han har det jävla Halloween-skinnet. Level 49, första prestige. Det är så fint. Jag förstår inte jag dog så snabbt. Men inte jag, hans kompis är ju jävligt konstigt. Han tar. Ja, men det är väl lugnt. While you wait, feel free to give him a proper cheer. What did you even say? Feel free to give him that as well. Är det dags att cheaters nu?
Min vänster, han är framme. Fika mig. Spring mot dig, din höger. Han snackar mot dig. Dog alla eller? Nej, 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 åk inte dit. Jag tar lådan då. Ja, det är nog det bästa. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're gone. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Vill du köpa in mig plast när du vill shoppa? Tack. Upp, upp taket. Tack, är du fortfarande? Nej, nej, jag är på våran tak. Okej, det är någon här nere. Jävlar vad han fick syn på mig. Han är inne här. Går du på taket också? Andra sidan. Jag blir skjuten på andra sidan. Han är break på taket uppe. Du kan hoppa upp, han är där. Folk under mig, under mig, under mig, under mig. Oh. Enemy UAV on me! Fågel, kolla mot mig. Garage, garage. Så full av skit. Vet ni vilka roligt va? Det är en till, det är en till, en till, en till. Snyggt fågel. Men jag tror det är en kvar. Av det laget. Han kommer på mig nu. Nej, ja. Nej, jag har den. Nej, nej, det är en på honom. Hög, hög. Rakt. Han är utanför höger här. Ja, ja. En på höger. Åh, två. Den här uppe. Hur många jävla lag är det här? Har du sniper kula plast? På min kropp håll. Jag vågar inte gå ut där. De är uppe. En av dem spektrar mig. Nej, det är han. Samma snubbe. Plus, de behöver hjälp där nere. Ja, men det är en bredvid med här i taket. Enemies in the area. Där är så att vi hör... Slut backseat game, jag ser ju ingenting. Jag blir helt galen. Jag har ingen aning. Står här. Han står där uppe och glider. Ja. Höger, höger istället. Nej, jag rör på mig. Ja, men det är en på höger ut bredvid mig också. Sniper. Head down. Vi slundrar mot oss som fan. Kommer de upp till dig i plats där? Inte legit den här snubben alltså. Nej. Jag förstår inte hur han såg mig. Han springer ju. Nej, det får boy. Eller? Nej, det kommer en. Det kommer. Det kommer. Den andra trycker också. Han går upp på stegen. De går upp på stegen. Blaster. Ja. Ja. Det är en till. Det är en till. Vattendel landar in en plast. Den vita lastbilen där. Jävlar vad han wallbangar. En stundad. Ja, jajamän. Åh! Oh! Jag kraschar nu med. Ja, det är så jävla. Ja, det är så jävla tråkigt. Det är cheaten som gör detta. Cheaten, jag downar han. Ja, det är cheaten som gör det för att du har downat han. Så kraschar han server. Men vad fan?
sorry dude. Han har det här jävla screaming som inte ens är upplåst ännu. Så nu kommer de resa honom, vi är ute i gamet och de fortsätter spela. Nej, de resa honom dödar er för frags. Sen går ni. Vad är det här för skit? Kolla, kolla, det var någon som fick stillbild här. Jag tror att det var fågel. Kolla, kolla siktet på. Thank you, sorry dude. Du är så jävla dålig så du dör av oss som inte cheatar och så kraschar du servern. Det är fan klockrent gjort av dig. Tattar. Du ägde också. Ja. Dödade han på typ 10 meter med Akimbo. Oh, yeah. Kolla bilden och skicka på Discord. Vad händer med siktet där? Det är lite icke-centrerat tycker jag. Ja. Det är inte centrerat med vem är det. Jag förstår inte hur jag dog. Alltså jag såg inte ens killen skjuta. Alltså, jag hade... Det är kul att det går bra i ett game. Då ska det krascha. Ja. Men jag är positiv. Det kommer gå bra nu. Det är bra. Lars, du har inte glömt att du har rageat en gång där, va? Nej, alltså du måste... Alltså nu lugnar du ner. Alltså så här är det ju. Att... Det finns ju låga rage och det finns höga rage. Det är höga rage när jag kommer att ner. Mm. Det låga var ju kvar den här. Det är under blocklist. Would you like to exit lobby? Yes, exit please. Jag tror jag också. Vänta. Backa då. Jag kan inte backa, jag är inne i menyn. Så. Jag vill få göra en PPS. Alla får fatta panik. Jag orkar inte ett game till. Alltså. Inte med shit. Det är förmodligen för att vi sitter och spelar kod. Kod väljer de. Det är mer folk. Ja, mer kills, precis. Det är därför jag Tri och Stefan, det är typ bästa modet. Alltså. Trios eller duos? Ja, duos. Det är så jävla kamp. Vad fan. Like leave, pushar man tillsammans, då är det lugnt. Hör man det då? Ja, man går in när den andra blir downad så man inte alla dö. Hör man det? Boy. Men... Fick man brast in först då kommer man ju döda alla så då behöver man inte oroa sig om det är downing. Varför i helvete är det så kallt här? Ja, men nu går det bra, alltså, boys. Åt skogen, Matte. Följbord slår till. Nej, men något roligt game så. Fast vi måste få en shit nu precis. Och, ja. De lyckades downa han. Och så det säger han. Så jävla sjukt. Fatta inte hur de kan göra så. Det kommer lite då. Det kommer. Med vankar kommer. Ingen tog. Jag gillar ändå när det är kul med cheaters och sånt. Jag tycker det är jätteroligt. Det är kul att klippa en gång. Love you both.
Nu vill jag... Ja, nu... Nu är det viktigt att du inte dör så fort, Lars. Låt mig dö först. Ja, nu är jag förbannad, så nu vinner jag. Det är förbannad på ett bra sätt. Jaha. Taggad. Taggad. Förbannad. Taggad i samma sak. Ett lag till. Det ska vara PD. Jag tror att jag dödade var cheater, men jag tror ärligt. Bakom mig, Klas. Bakom mig. Kom bakom. Jag gick in i PD. I brandstation. Jag gick in under det. Det är snygg, motherfucker. Han är in igen, han är in igen. Han är ute. Nej, han får ner mig nu igen. Kom med. Och vilket nytt. Helvete, vad han... Han var svettig. Ja, skojar du? Fan, vad svettig den killen var. Ja, det är ju jävla svettlobbis där det är. Nej, han var ju... Han här var ju... Gick inte att ta tag på han. Vi var ju var, tre personer. Nej, I don't care. Get ready to fight, you're next. Fick mig upp, vad gör? Duktig, ja, det duktig. Det långt från att jag lade mig bra med dig så fick jag spåra den. Sort them out or capture the objective. Vinn nu bounty för kör. Vi har med låda och Chrysler. Ska vi dra eller? Vi får nu. Nä! Det är han igen! Fuck you! Ready fork. De har loadout och sniperar. Där man kan ha ground boost. Så vi hangaren vänster om hangaren. Vänster om vänster hangaren. Nu kommer de. En ute på gården. Ja, han är på lodi, på lodi. Nej, nice, sniper. Jag sitter ju fast. Alltså, du är så jävla dålig. Tråkig. Jag har inte rört mig. Mig. Kan de få hell in och pysa därifrån? Ja, de är kvar. Nej, där tror jag, där ställer de lastbilen nu. Hur gör vi nu? Vad gör vi? De är på dig, Lars. Eller tog du lastbilen dit? Jag tog lastbilen dit. Aha. Nu vet jag ju de heller. Oj. Vi är på taket där borta. Bort är där borta? Här, vi är på PD. Där ska jag ligga safe. Alla du, kom ut, kom till bort. Vad blir du down alltså? Du visst. Hä? Du visst. Vilka har inte tagit lådan? Jag. Bra, inte jag.
Jag fattar inte vad vi har. Det är två elementa. Byta lastbil först. Sniper hitåt på skivan. Mjuta lilla jävla sidan ju. Nej, vi har det. Var? Bakom här. Repositioning. Det är din rustning. Det här var då stöd. Samma jävla killa ju. Dö. Vadå? Många är det då? Vi hör inte. En är nu i mitt hus då. Daddy. Jag har Daddy på. Han är på övervåningen. Kör Daddy upp det. Han kommer nu. Han var utanför för... Utanför. Jag vinner varenda jävla goda. Den här goda är så jävla mycket bättre. Jag vill tillbaka dit och bara döda han. Alltså jag tänkte ta min... De är två där nere. Jag har redan sett på mig någon gång. Har du loadat en platta? Fan, så dyker jag också. Jag får ner på landa på restaurang och försöka se om lootsen är kvar. Du, jag tar dit igen.
köpa in. Vi måste köpa in för ett tag. Copy cash drop. Skit i det. Oj, vi köper ju vi då. Men ska vi verkligen vänta för gasen, Fågel? Ja, men det är lugnt. Jag hinner. Jag dyker rätt ner på lådan. Requesting recon. UAV entering the AO. Den uppe med en fucking bazooka. Han är break. En höger, här uppe. Han är break. Han gick in i huset där. Relocating. Fan, det är min jävla... Lägg bort. Det är pass som har min... Relocating. Jag har inte din vapen. Där är han. Target right here. And break, Nick. Gå jag. Det måste ju vara fler här. De jag tror jag har lite femma här nu plast. Ja, min. Då snackar vi några röda container till det bak. Har någon jävla pistol här? De röda containerna till det bak. Jag tar lastbilen med sticker, grabbar. Gas. I'm driving. Ja, vi kör rakt in på dem då. Laskar du med? Eller skiter du? Kom igen då, grabbar. Hoppa av. Fucking shotgun, dude! Han är one shot. Och så står kommer du där. Jävla äckliga mög. Just här är med. Du vet att jag är här. Han är inne i containern, bredvid han. Try hard shotgun snubbar alltså. Ja, jag ska passa nu boys. Yes, jag måste ha mat. Ja, hej. Vi hörs hörni, hej. Jag tror vi cirkulerar så vi kan äta. Det var inte vad man sa. Lite trio nu då. Mindre heads. Blev lite lugn. jag förstår inte. Det var en person i det där huset som dödade jag och plast. Robin, tack så mycket. Det fanns inga vapen kvar. De bara försvann. Förstår ingenting. Ja, de kom längre från gulag och de andra. Herregud. Den har ju funkat den där, men jag tror att... Jag funderar på om jag ska testa köra OTS nu då. Jag hoppar över till PPS. Jag ska se om det här funkar. Den kan gå åt helvete. Mm-hmm.
deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Yeah, some time. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Var ska vi hoppa? Vi ska hoppa, hoppa. Där finns ingen shop. Där finns ingen shop. Där finns ingen shop. Oh my god. Vi hoppar väl. Recon contract ready. Vi ska ta en kontrakt. Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted, you're up next. Go. We're in here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Hold on, bro. Sort them out or capture them. I'm feeling lost in here. Ända bara för dem är det där. Jag fick att det är kula på. Wow! Alla är på taket av honom. Och han kunde hantera den jävla rekylen hur bra som helst. Han hoppar ner och dunklar. Ligger den down bredvid på taket över huvudet. Vad händer? Hörde fan knappt grejsa upp. Bättre. Nu är vi jävla. Ner om dagen. Landa in i där bort. Den med klockan har aldrig jag fattat. Quick watch. Fan. Repositioning. Jävla svettlobby. Ska visa dig. Good.
teammate got a proper sorting. Klicka dig, en burst, jag hoppar fram, hipfire dig en burst och du får mig. Fan vad det här spelet är trasigt. Fucking. Skjut genom låda. Det är han igen, Lennon. De är över dig. Du får inte andas. De jag har chill, jag vilar efter det. Fan, helt enkelt inte kolla. Jag vill försöka få ut det här laget. Längre. Det är två skott. Alltså det flög där efter att finishet. Du kastar frågan när du har finishit han. Jag orkar inte. Jag fick panik. Jag måste lägga handen. Du är inte engagerad. Nej, du kör en stund. Ingen köper in, det vågar aldrig. De är i hus. Jag är mitt emellan två spots. Ja, och så är det ingen silencer heller. Det har varit mitt emellan fem spots. Va? Du, han var... Du, trött, vad är du ju här? Tack för games, jag går och lägger mig så. Tack själva, jag ska gå. Ha det gött. Hej. Thanks for watching, y'all. See you later. Bye. Bye bye.